sitter ju kvar hela tiden. Ja. Nu ser vi ju ingenting. Nu hör vi. Nu hörs det bara. Här! Ni missade. Jag såg lite där. Raketen måste ju upp. Världen måste upp 100 meter. Där! Insekter. Pappa, där! Var kom det där kram? Det var fel tidpunkt. Ja, väldigt. Ja, det är kanske för att lindra hunden. Ja. Eller för att värna in hunden. Ja. När den varp så är det ju riktigt fel. Det märkte man ju på hundarna som var skotttränad. De brydde sig ingenting. Jakt, alltså jakt. Ja. Enda gången de brydde sig, det var när raketen kom in i hundgården och det började brinna. Då är det borta för dagar. När man var yngre, då drack man en cigarr. Det gör man inte idag. Då har man slemhosta nästan. Jo! Går det bra med hund? Gott nytt år! Håller du på att vänja in honom med hund? Eller? Nej. Med hund. Helvete, jag gick helt. Är det slut nu? Nu är det inte ändå var slut. Vad säger man fortfarande? Alltså, tänkte du skjuta dem igår? Se bara lamporna. Ja, ser du? Tänkte skjuta dem i morfället? Ja, det är fria vapen. Det är roligt att se på någon som har något rejält att skjuta. Bara pjösar efter 300 kronor. Spar dem till påsken. Spar dem till påsken. Ja. Får lite Facebook-feedback då. Jo. Vem var det som sköt på Oskarsgatan? Jag tror att det kom från 14, 17. Säkert. Jag släcker den lampan. Ja. Skruva bort. Du vänder ju där upp och ner. Nej, jag häver på IL. Ja. Det här är ingenting. Det finns ingenting. Inga bevis. Kan vi gå in? Är du nöjd, Sara?